God morgon, god morgon. Idag börjar jag min dag med en kopp varmt russinte. Och det gör jag för att det är så extremt värmande. Det sätter verkligen fart på cirkulationen i kroppen. Och så är det så mycket antioxidanter i detta. Jättebra för levern, väldigt renande för kroppen. Och bra för matsmältningen och ja, typ allting. Jag skulle kunna göra en egen video om bara det här russinteet. Det är så otroligt bra. Men jag börjar i alla fall dagen med det. Och sen ska jag äta lite senare också. Så att här har vi fruktsallad. Då är det äpple, päron, apelsin, granatäpple. Och skrutten från äpplet och päronen och skalet lägger jag i mixen och gör en liten god sås på detta. Så att här har vi lite blåbär, aronia och acai. Och det åker ner här. Aronian har jag plockat själv och den är fryst. Alla bär i och för sig frysta. Lite kardemumma också. Det här är en ekonomisk fråga hur mycket man ska ta, men lite vanilj, alltså det är så otroligt gott. Så där, då häller vi såsen över fruktsalladen. Yummy, yummy. Då var frukosten klar och liknande detta brukar jag nästan äta varje morgon. Det är så otroligt gott och det är en perfekt bra start på dagen. Och lite bipollen där fick komma med på ett hörn också. Jag brukar ta lite mer men jag hade inte så mycket kvar nu så då får man snåla lite på det. När jag håller kurser i Vilda Växter så brukar det här vara väldigt populärt när jag har haft detta med. Så du kanske känner igen det om du har varit med på mina kurser. Det heter schnitzelkost. Så det är en blandning av grodat bovete, linsgrodar, russin, lingon, vilda växter. Och idag har jag mest maskrosblad faktiskt. Det finns inte så mycket ute. Och jag är jätteglad att de har tittat fram. Och så är det äpple då såklart. Och sen så har jag lite kokosyoghurt som jag tänkte klicka på här också. Och så äter jag detta till min lilla sena lunch här. Och yes, jag ser verkligen fram emot det. Det är så otroligt gott och mättsamt det här. Yes, det blev lite mellis i form av bananglass som jag har smaksatt med vanilj. Och till det har jag lite hampafrögroddar också. Jättegott och knaprigt till den här mjuka glassen. Så, då var det dags för lite middag. Och jag tänkte köra lite rester slash lite ihopplock av det jag har hemma. Så att här gjorde jag en så här jättegod blandning som jag körde i matbrädan. Och då har jag fryst blomkål och jag har morötter och gröna ärtor, frysta gröna ärtor då som jag tinat. Så att jag tänkte jag börja lägga upp det på min tallrik här. Och den här blandningen är verkligen supergod. Och jag har i lite muskot, riven muskotnöt och salt också då. Så att den blandningen får ni ta och testa där hemma. Det är typ så här en tredjedel ärtor, en tredjedel morötter och en tredjedel blomkål typ. Yes, och när man har fryst blomkål, ja, då blir den ju lite så här mjukare. Så att den blir nästan som kokt, så det är väldigt nice faktiskt. Och sen, jag hade nyligen en kurs om groddning och sådär. Och då blev det lite rester så jag kommer ta de resterna ihop med detta då. Så att här så var det lite sallad som, oj vilket ljus det blev. Så här är en grodsallad då och så är det är linsgroddar och så är det kinakål och ja det var lite workshops att deltagarna gjorde den här själva så jag kommer inte riktigt ihåg vad det är i. Men det är en ja, jättegod apelsindressing som jag gjorde i alla fall. Så jag lägger på den bredvid här. Ja, det var ganska mycket faktiskt. Så att, ja, jag tar allt. Så blir det faktiskt en väldigt bra måltid. Annars så har jag lite, jag har ju massa grodda här över också från helgen då. Så att här har jag, ska vi se, det är en blandning. Ja, jag bara ös ner lite här. Vitlöksgroddar och lite grönkålsgroddar. Så har jag mungbönsgroddar och Jonas från Sprouckley var ju där också så att jag fick lite såna här ja, grejer som han har då. Och sen de här, de är så otroligt goda. Vi ser, få upp burken. Så, solrosskotten, wow, de är så goda. Så yes, det här blir ju middagen då. Och för er som är lite nyfikna vad vi mer hade för mat och sådär på kursen så kommer jag, jag har filmat lite av det så att jag visar en liten truddelutt av det så får ni se där. Jag får det att det är en kund och så får jag testa och sen skriva någon här lite. Så tycker jag. Det blir ju det. Fast annars kanske du har. Ja, visst såg det gott ut allting. Och det var det verkligen. Så att om du är intresserad av att gå på mina kurser och sådär, hör av dig. Och ja, det här var väl det jag kommer äta idag.
Jag kommer inte ha någon efterrätt eller kvällsgodis eller kvällsnacks eller så, utan jag äter middag här, äter detta och sen så äter jag mina groddar tills jag blir mätt. Och ja, jag har kanske något frökex också om jag skulle vilja. Men det här blir i alla fall jättebra. Hoppas du gillar videon, ge den en tumme upp i så fall. Och så glömmer du inte heller att prenumerera på min kanal, så ses vi till nästa gång. Ha det bra, hejdå!